Jag heter John Dahlqvist och jag är 33 år gammal. Och jag arbetar som skateboardlärare på Bryggeriet gymnasium och jag är också kurator. Jag är gift och har två döttrar. Jag har väl skatat i 23 år tror jag det blir nu. På julafton 2010 blir det 23 år. Ja, min första bräda låg under julgranen när jag fyllde 10. Så jag vet att min farsa åkte till Norrköping, vilket var rätt långt från där vi bodde, för att handla en skateboard. Så kanske hade jag önskat mig, men jag kommer inte ihåg sådär. Men jag kommer ihåg när jag öppnade det här paketet, som det var ju rätt lätt att räkna ut vad det var i kanske. Men att jag tyckte det var så coolt. Jag visste direkt att det här vill jag hålla på med. Och så blev det då att jag la Lego och Star Wars, tror jag det var. Fortfarande då lite grann åt sidan. Och fotboll. Och liksom bara ville skata. Du, ingenting är sig likt. Allting är helt annorlunda med vilka proportioner skate har tagit. Att det liksom nu, kallar det vad du vill, men det kan ju vara en sport. Och en industri som omsätter väldigt mycket pengar och så. På samma gång som det är exakt samma sak som det var när det började. Så det beror nog på hur man ser på det. Men jag ser ju att det har hänt mycket. Mycket med det. Det enkla svaret är att jag åker skateboard för att det är kul. Och det var därför jag började och det är antagligen därför jag alltid kommer att fortsätta. Men sen så är det också så att jag har gjort det väldigt länge och jag har provat att inte göra det. Och det sitter också i kroppen på något sätt att jag kan inte låta bli, för jag blir nervös i benen om jag inte får göra det. Så det finns säkert en förklaring i det också, men jag skejtar för att det är kul. Alltså det beror, känslan av att skejta är helt olika från gång till gång. Där ena gången så visst kan det vara jätteroligt om man känner att kroppen känns pigg och man har liksom kontroll på sig och brädan och allting. Och då är det en helt fantastisk lyckokänsla, tycker jag, i hela kroppen på samma gång som de dagarna det inte är så kan det vara fruktansvärt tråkigt att skata. Så det skiljer ju från gång till gång. Det kan verkligen vara det bästa och det värsta. Det tar tid att ha en familj och det får en att omvärdera. Eller har fått mig att omvärdera väldigt mycket. Vilket gör att skateboarding kanske inte har den platsen i mitt liv som det hade innan. Men när man har lite tid till saker så tycker jag att de sakerna man vill göra men inte riktigt har så mycket tid till som man kanske hade önskat blir desto roligare när man gör dem. Så jag tycker det är roligare att skata nu än någonsin. Mitt sätt att se skate och ta mig an skate har ju såklart ändrats av att bli skateboardlärare, för att man helt plötsligt har skate i ett klassrum där man ska kanske lära ut vissa saker eller sådär. Men det som händer är också att jag skater nu med och är kring 16-17-åringar som precis är liksom på väg och bli skitduktiga skateboardåkare. Och det är otroligt inspirerande att vara bland det. Så på så sätt så har jag en inspirationskälla som aldrig sinar. Den bara fylls på. Det är häftigt, tycker jag. Jag älskar mitt jobb.